allihopa, så idag jag har gjort den här boken handlar om alla dörrar. Så det här är boken Knacka på. Så det här är, jag vet inte om jag har målat bra den här, men det duger ikring. Sen när vi går in, bara kan knacka på. Och sen, här, där är historien med knacka på. Så de kan läsa tillsammans med barnen och se bilder och texter. Hoppas att de kommer att, de gillar sådana grejer. Ja, vi provar det imorgon, okej? Om det är bra. Ja, så vi får se. Men jag tycker att jag inte målar så bra. Ito po yung ginawa ko dito ngayon sa school. Kasi maga pa, wala ng bata. So, nag-drawing ako. Door to. Tapos, kakatukin nila. Tingnan mo yung door ko. Yung, paano magbukas. Talagang walang talit mag-drawing si Inday. Tapos, dito po yung story ng book. Ayan siya. O, diba? We'll see kung magugustuhan ng bata. Ito po yung book niya. Bukan, handlar knacka på. Och hejdå.